Shalom, shalom, ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. ሎህ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ድበለጸ መዓልቲ ድብል ሒዝናልኩም መጺና ኣለና Och idag har vi kommit med programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ብምስትውዓል ቃሉ ምግባር ድብል እዩ Och dagens ord det är gör Guds ord i förståelse. ንሓደ ነገር ብግቡእ ክትገብሮ እንትኾንካ መጀመርታ ብግቡእ ክትርድኦ ኣለካ När man ska göra någonting i ens liv så måste man förstå egentligen vad man gör. ንሕና ሰማዕቲ ቃል ጥራሕ ደይኮንና ገበርቲ ቃል ኢና Eftersom vi är inte bara ordets hörare, vi är ordets görare. መጽሓፍ ቅዱስ ያዕቆብ ምዕራፍ 1 I Jakobsbrevet kapitel 1, ጥቕሲ 25 vers 25. እቲ ኣብቲ ሙሉእ ሕጊ ንሱ ድማ ሕጊ ሓርነት ኣጸቢቑ ዝጥምትን ዝጸንዕን ግብሪ ዝገብር እምበር ዘይርስዕ ሰማዕ ገና እዚ ብግብሩ ብፁዕ ክኸውን እዩ Ja, så i vers 25 står det: Den som däremot blickar in i frihetens fullkomliga lag och blir kvar i den, inte som en glömsk hörare utan som en verklig görare, han blir salig i det han gör. ሪኢኹም ኣብቲ ሙሉእ ሕጊ ሓርነት ሲ ኣጸቢቑ ዝጥምት ዝርዳእ ዘስተውዕል Så den som blickar verkligen och förstår det fullkomliga i det frihetens lag, ንሱ እዩ ክገብር ዝኽእል det är han som kan göra. ንሱ እዩ ድማ ብግብሪ ብፁዕ ክኸውን ዝኽእል Och det är han som kan bli salig i det han gör. እዚ ብግብሪ ብጽና ዝብሎ ዘሎ Här det står där det står den saliga i det han gör. ስለ ፐርፌክሽን እዩ ዝዛረብ ዘሎ Det pratar om perfektion. ማለት ንሓደ ነገር ብብሉፅ መንገዲ ብፐርፌክሽን ኣብ ሂወትካ ክትለማመዶ ትደሊ እንድሕር ኮንካ መጀመርታ ኣጸቢቕካ ከተስተውዕሎ ኣለካ Så om du vill verkligen göra perfektion i någonting du agerar i, så behöver man verkligen förstå det man gör. ስለዚ ቃል ኣምላኽ ብዝተረዳእናዮ መጠን ኣብ ሂወትና ክንሪኦ ንኽእል ኢና Med det mått vi förstår Guds ord så kan vi börja se det i våra liv också. ናይ ቃል ኣምላኽ በረኸት ኣብ ምስትምቓር ትቓል ኣብ ምግባር ትቓል እዩ ደሎ Så att kunna förstå Guds ord, det är när man börjar smaka ordet och börjar njuta av det ordet och leva det. እንተ ደኣ ንቓሉ ናይ ብሓቂ መንፈስና ክርድኦ ኽኢሉ ከነስተውዕል እንድሕር ክኢልና ናይ ቃሉ ውፅኢት በነፊት በረኸት ኣብ ሂወትና ክንርኢ ኢና Så när vi verkligen börjar förstå ordet i vår ande och börjar få förståelse vad det betyder, så börjar vi få se resultat i våra liv. ንኣብነት መጽሓፍ ቅዱስ ከምቲ ኣነ ዘፍቀርኩኹም ከምኡነ ንሕድሕድኩም ተፋቐሩ ክብል ከሎ Exempelvis när ordet säger älska varandra så som jag har älskat er. ኣብዚ ቃል እዚ እንተ ደኣ ጸኒዕና ክንመላለስ ንደሊ ኮይንና Om vi vill vara fasta i det och börja vandra i det här versen, መጀመርታ ነዚ ቃል እዚ ብትኽክል ክንርድኦ ከነስተውዕሎ የድልየና då behöver vi förstå versen och förstå vad ordet säger om det. ከምቲ ኣነ ዘፍቀርኩኹም ከምኡ ተፋቐሩ ዝብል ቃል ምስ ተረዳእካዮ ብትኽክል ናቱ ትርጉምን ሚኒንግን ውሽጥኻ ምስ ሓዙ När man förstår ordet där det står älska varandra så som jag älskat er, och när din ande förstår det verkligen och greppar tag i det, ንርእስኻ ኣብቲ ቃል ክትከይድ ኮላኽ ተረኽባ ኢኻ då kommer du börja finna dig själv att leva i ordet. ማለት ቃል ኣምላኽ ሲ ካብ ንሰምዖ ሓሊፍና ስፍራና ዓለምና ንግበሮ Så det ordet vi hör, låt det gå till nästa steg, att det blir vår värld, vår liv. ንገለገለ ሰባት ቃል ኣምላኽ ዝነብሩሉ ስፍሮኦም እዩ För vissa personer, Guds ord är deras plats där de lever i. ዋው እንተ ደኣ ቃል ኣምላኽ ስፍራኻ ጌርካዮ ሂወትካ ኩሉ ክንተቓል ዝብሎ ክኸውን እዩ För om du gör Guds ord i ditt liv, det blir din universum, så kommer du börja leva i det välsignelse. ንሕናን ቃሉን ሓደ ኢና Ordet och vi är samma. ምክንያቱ ካብ ቃሉ ኢና ወፂና Och det är för att vi har kommit ut från hans ord. ስለዚ ንሕና ከም ቃሉ ክንመላለስ ኣሸጋሪ ይኮነ Så för oss att vandra enligt ordet är inte problem för oss. መጽሓፍ ቅዱስ ቀዳማይ ጴጥሮስ ምዕራፍ 1 ካብ 22 ክሳብ 23 I första Petrusbrevet kapitel 1, vers 22 till vers 23. ከምዚ ይብል ብህያውን ንዘለኣለም ብዝነብር ካብ ቃል ኣምላኽ ካብ ዘይጠፍእ ዘርኢ እምበር ካብ ጠፋእ ዘርኢ ኣይኮንኩምን ከም ብሓድሽ እተወለድኩም ንሓቂ እናተኣዘዝኩምዋ ግብዝና ብዘይብላ ፍቕሪ ኣሕዋት ንነፍስኩም ኣጽርዩ ብንጹህ ልቢ ንሕድሕድኩም ብሓቂ ተፋቐሩ ካብ ቃሉ ብሓቂ ተፋቐሩ Det står så här från vers 22, det står: Ni har ju renat era själar genom att lyda sanningen i uppriktigt syskonkärlek. Älska då varandra uthålligt av rent hjärta. Ni är ju födda på nytt, inte av ett förgängligt säd, utan av en oförgänglig genom Guds levande ord som består. ሪኢኹም ኣሕዋት ንዕና ካብ ቃል ኣምላኽ ኢና ተወሊድና Ser ni här, vi är födda av Guds ord.
بهياو نزل عالم زنبر كاب قال أملاخ مبر كاب زي تأفق زرقي من مصحف قدس. Det står vi är födda av Guds levande ord som består, som är inte förgänglig, som är oförgänglig. ስለዚህ ካብ ጠፋእ ዘርኢ ዘይኮነስ ካብ ዘይጠፍእ ዘርኢ ኢና ከም ብሓድሽ ተወሊድና Så vi är födda av ett säd som inte försvinner, det är ett säd som kommer bestå. ስለዚ እንተ ደኣ ካብ ጥቓል ተወሊድና ኮይና ከም ጥቓል ኮይና ወክ ክንገብር ኣይንሽገርን ኢና Så om vi är födda av det här ordet, så att för att vi ska kunna leva i ordet, så är det inte problem för oss. ግን መጀመርታ ነጥቓል ክንርድኦ ኣለና Men först behöver vi förstå ordet. ዘይተረዳእካዮ ሂወትካ ክኾን ኣይክእልን እዩ Om det är någonting du inte förstår, det är omöjligt att det blir ens liv. ስለዚ ኩሉ ግዜ ንቓሉ ንኽንርዳእ ንጸሊ Så låt oss alltid be för att kunna få förståelse i ordet. ኣዒንቲ ልቦናና ነዚ ነገር ክኽፈት ተስፋ ጽውዕኡ ኣባና ሃፍቲ ርስቱ እንታይ ምዃኑ ኸነስተውዕል ነዚ ነገር ንጸሊ Så låt oss be och förstå att vi ska inse vilket hopp, härlighetens hopp vi bär i vår hjärta. ስለዚ ዳዊት ኣብ ቃልካ ተኣምራት ክርእስ ኣዒንተይ ክፈተለ ኢልዎ Det är därför kung David bad för att jag ska kunna förstå hemligheten och miraklerna i ditt ord. Öppna mina ögon. እንተ ደኣ ምስትውዓል ንቓሉ ረኺብና ተኣምራት ኣብ ቃሉ ክንርኢ ኢና Så om vi börjar få förståelse för ordet, så kommer vi börja se mirakler i våra liv. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም